Kort kommentar här nerifrån efter matchen som IFK Göteborg alltså vinner 2-1 mot Molde. Vad tycker du om insatsen som helhet här, Jörgen? Väldigt blandad match. Vissa perioder i matchen spelar vi väldigt bra. Vissa perioder i matchen spelar vi ganska dåligt. Vi släpper till en del chanser som de har där vi har lite flyt att det inte blir mål. Men bra att ändå vinna. Molde är ju långt, mycket längre fram i sin försäsong än vad vi är. Och har många skickliga spelare, så att det är totalt sett bra att vinna, absolut. Två fina mål tyckte vi. Två jättefina mål. Bra inlägg, bra avslut. Så att det var bra, absolut. Vi var nyfikna på provspelande Görtur Hermansson här och tyckte att han gav väldigt positiva besked. Håller du med om det? Håller med, absolut. Vad var det som var hans styrkor? Följsamhet. Fysiskt stark i duellspel. Väldigt bolltrygg. Bra tillslag på bollen, bra på huvudet. Och dessutom han är en väldigt bra karaktär och personlighet också. Som han har visat under de här dagarna. Så att, ja, det är spännande. Ett väldigt bra det där. Tack så mycket Jörgen för idag. Vi ska också säga att det blir en match alltså med start klockan 17:00. Kan ni